Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om hur man skriver en uppsats. I den här föreläsningen så kommer vi att gå igenom allting i princip du behöver kunna för att skriva en bra uppsats. Vi kommer gå igenom vad du bör tänka på när du väljer ämne eller område att skriva om. Jag kommer att gå igenom vad inledning är, syfte, metod, frågeställning, diskussion, resultat, sammanfattning och så vidare. Och jag kommer också försöka ge dig olika typer av råd och tips på saker du bör tänka på när du skriver en uppsats. Okej? Okay? Då kör vi! Den absolut första frågan som du bör fundera på, det är vad du ska skriva om. Ibland kan det ju vara så att läraren redan har bestämt vad du eller er klass ska skriva om. Det kan vara saker som franska revolutionen, Sveriges minoriteter och så vidare. Och då är det såklart det du ska skriva om. Men det kan också vara så att du får välja själv. Kanske ska du välja en revolution att skriva om. Och då kan ju då kanske du välja franska, amerikanska eller ryska. Kanske är det så att du ska välja en av Sveriges olika minoriteter. Och då kan du ju välja mellan då sverigefinnar, tornedalingar, romer, samer eller judar. Eller kanske är det så att du får välja helt fritt. Vad vet jag? Det tips jag kan ge till dig när du ska välja område, om det är så att du har ett val, det är att ta det alternativ där det finns mycket lättillgänglig information. För grejen är den att du ska sedan sitta ner och leta information. Och grejen är den att om det då är lätt att hitta informationen, det vill säga att det finns mycket information kring själva området eller ämnet, då kommer det bli lättare också för dig att skriva uppsatsen. Det kommer då vara lättare att kunna plocka ut de olika bitar som behövs för att skriva en bra uppsats. Dessutom kommer det vara lättare när du sedan ska skriva källor och källkritik, därför att du kommer inte få ett problem där. Men tar du ett ämne som det är lite svårare att få fram bra information kring, då kan det bli ett problem att hitta några källor som är trovärdiga. Okej? Men låt oss nu gå igenom själva skrivandet av uppsatsen. Varje gång man ska skriva en uppsats så ska man ha det som kallas för en första sida, också ibland kallad för en titelsida, som ni kan se på bilden här. Det är uppsatsens första sida och vissa saker ska finnas med där. Exempelvis då ditt för- och efternamn. Och oftast är det bäst att lägga det uppe i det vänstra hörnet på sidan. Högst upp på sidan. Därför att då ser man det väldigt lätt. Och därför så lägger de flesta personer det just där. Och varför själva namnet ska vara med, det är för att läraren eller den som nu tittar eller rättar din uppsats lätt ska kunna se vem det är som har skrivit uppsatsen. Andra saker som bör vara med på själva titelsidan eller första sidan, det är klass och datum för inlämning av uppsatsen. Och det är oftast bäst att skriva högst upp i det högra hörnet på uppsatsen. Personen som har skrivit här har skrivit det längst ner och det kan man också göra. Men det är vanligare om man skriver uppsatser på exempelvis högskola eller universitet. Men det funkar också. Det är bara det att se till att ha med de sakerna. Namn, klass och datum. Okej? Det du ska göra sen är att skriva själva huvudrubriken på uppsatsen. Det vill säga, vad kommer din uppsats handla om? Är det så att du ska skriva om den franska revolutionen? Skriv då franska revolutionen mitt på första sidan. Gärna också med lite större text. Förslagsvis då storlek 24 eller 30. Så den huvudrubrik man har ska alltid vara störst. Men det kan också vara så att du bör ha en mindre rubrik under.
För du kanske ska skriva om en specifik sak när det gäller just franska revolutionen, kanske hur den startade eller hur den slutade. Och då kan du då ha franska revolutionen som huvudrubrik, men sen kan du ha en liten underrubrik. Hur franska revolutionen startade? Frågetecken. Och det är en sorts förtydligande. Så är det så att man skriver om ett väldigt stort område och sen ska berätta om en liten sak inom det området, då bör man ha en så kallad underrubrik. Och den ska då vara lite mindre i storlek än själva huvudrubriken. Hur kan då det se ut? Ja, så här. Här så ska eleven skriva om kristendom och islam och sen göra en jämförelse mellan de här två religionerna. Då kan man då ha kristendom och islam som huvudrubrik och sen så skriver man en jämförelse mellan dessa båda religioner och det är då underrubriken. Ett tips från min sida kan vara att det också ibland är snyggt att ha med en bild på första sidan. Ibland så behövs det inte, men som sagt, det kan göra uppsatsen lite mer intressant för läsaren. Då är alltså första sidan klar. Du har skrivit ditt namn, datum, klass. Du har valt ämne och sen har du skrivit en rubrik och kanske till och med en underrubrik. Då är första sidan klar. Då ska du lämna den sidan och gå vidare på sidan nummer två. Och det första du ska skriva på sidan nummer två, det är inledning. Okej? Okay? Och i inledningen så ska du berätta varför läsaren ska läsa just din uppsats. Vad är det som gör din uppsats så speciell? Och du kan då börja med att skriva, jag har valt att skriva om, låt oss nu säga franska revolutionen, därför att, och sen berättar du varför du valde just den, om det nu är så att du hade ett val. Annars så kan du skriva, jag har valt att skriva om franska revolutionen därför att min lärare valde att vi skulle skriva om franska revolutionen. Jag tycker att franska revolutionen är intressant, därför att, och sen berättar du varför du tycker franska revolutionen är intressant. Så det ska liksom skapa en sorts intresse för läsaren att du tycker det här ämnet är intressant och därför så bör läsaren också tycka att det är någorlunda intressant. Efter inledningen så går man vidare med syftet. Och syftet med uppsatsen det är vad är det som du kommer att undersöka eller skriva om? Så en bra början på syftet kan vara, syftet med min uppsats är att ta reda på hur den franska revolutionen startade och orsakerna bakom. Sen så kommer vi till frågeställning. Och i frågeställningen så ska du försöka välja ut de frågor som du ska försöka besvara i uppsatsen. Så du ska välja ut då frågor som passar det du sen ska skriva om. Så ska du skriva om hur franska revolutionen startade, då är det det som du ska skriva som en fråga. Så fråga ett bör då vara, hur startade den franska revolutionen? Och kanske ska du också ta reda på vilka faktorer eller vilka orsaker det låg bakom. Då blir det fråga nummer två. Vilka orsaker låg bakom den franska revolutionen? Och så där kan man fortsätta. Men ett tips från min sida när man skriver en frågeställning, ha inte med för få frågor och ha inte med för många frågor. Utan ha med så många frågor som du faktiskt besvarar sen när du skriver resultatet, det vill säga faktadelen av din uppsats. Efter man har gjort frågeställningen, då ska man gå vidare med metod. Så du har nu skrivit en inledning. Du har sen skrivit ett syfte, du har sen skrivit en frågeställning och nu är det dags för metod. Hur, och i metoden så ska du försöka besvara frågan, hur har du
letat reda på den informationen som du har använt till just din uppsats? Är det så att du har använt böcker och litteratur? Är det så att du har använt internet och hittat information där? Då ska du berätta det. Jag valde att använda den här och den här boken, eller jag valde att söka reda på information på just internet. Och sen så ska du försöka besvara varför du valde just att leta informationen där. Varför valde du just böcker, eller varför valde du just internet? Kan du motivera ditt val? Nu har vi kommit till själva huvuddelen av uppsatsen, den allra viktigaste delen när man skriver uppsats. Och det är själva resultatet, eller också kallat ibland för faktadelen. Därför att det är i den här delen du ska berätta vilken information du har hittat och tänkt använda i din uppsats. Så om du ska skriva om hur franska revolutionen startade, då är det i den här delen du ska berätta hur den franska revolutionen startade. Och du ska då hämta information från olika källor och sen skriva om den med dina egna ord. Och kom ihåg nu att, och det här är väldigt viktigt, skriv alltid om texten. Det är inte tillåtet att kopiera hela stycken, oavsett om du använder Wikipedia eller SO-rummet eller religionsfröknarna. Det funkar inte, utan det du ska göra det är att hitta information och sen skriva om meningarna och orden så att det blir din egen text. Annars så finns det en väldigt stor risk att din lärare eller professor kommer upptäcka det här och det kommer bli en massa extra jobb. Och det kan bli också allvarliga konsekvenser. Du kan hamna hos samtal med rektor och så vidare. Så se till att göra om texten till din egen genom att kasta om ord, bygga om meningar och så vidare. Ett tips från min sida när du ska skriva själva resultatdelen är att dela in informationen i olika bitar, så kallade stycken. Och det är för att det både blir lättare för dig och för läraren att se vad du faktiskt har tagit med och vad du inte har tagit med. Det är för att när en lärare eller professor sen ska rätta själva texten så kommer de vilja ha olika saker. Så om du ska skriva om hur den franska revolutionen startade, då bör du ha med saker som missväxten. Du bör ha med upplysningsfilosoferna och deras idéer och hur det påverkade befolkningen och så vidare. Och för att läraren ska kunna se att du faktiskt har med de sakerna, så underlättar det om du har delat in texten. Och det är jättebra också om du lägger små rubriker till. Så att när du pratar om missväxten, eftersom det är en viktig del av varför revolutionen startade i Frankrike, så har du det som en liten rubrik. Missväxt. Och sen berättar du om missväxten och hur det påverkade. Sen kanske du pratar om upplysningsfilosoferna och deras idéer. Då kan du skriva upplysningsfilosofer. Sen kanske du pratar om den franska kungens och drottningens lyxliv, då kan du skriva det. Kungens och drottningens lyxliv. Och sen berätta om det. Därför att då kan läraren lätt se vad du har lyckats fått med och vad du kanske har missat. Så ha jättegärna med små rubriker. Om det är så att du skriver en lite större uppsats. Kanske är det så att du ska skriva om samisk kultur. Då kan det vara bra att ha med små rubriker som exempelvis samisk musik, samisk dans, samisk mat, samiska kläder och så vidare. Vad mer bör man tänka på? Ja, efter varje stycke så ska du berätta vart någonstans du har hittat informationen. Och därför är det jättebra att kunna göra så kallade fotnoter, eller fotnoter. Precis som man har gjort på bilden här. Och är det så att du inte vet hur man gör en fotnot, så kan läraren berätta hur du gör en sån. Det är inte särskilt komplicerat, men det varierar beroende på om du använder Google Documents eller om du använder Word. Men du ska alltså då berätta vart någonstans du har hittat informationen ifrån. Och det kan se ut då som på bilden här. Så använder du en bok, då skriver du författarens namn,
Sen berättar du bokens titel, vad boken heter. Och använder du en internetsida så ska du berätta internetsidan och vad den heter och vilket datum du har hämtat den. Och varför ska du göra det där? Ja, för att både läsaren eller läraren då enkelt ska kunna se vart någonstans du har hämtat din information. För dina fotnoter är då så kallade källhänvisningar och det är jätteviktigt att kunna göra sådana både på gymnasiet och sen på olika högskolor och universitet. Och det är någonting man förväntas att du ska kunna. Vad är det då man inte får göra när man skriver själva resultatet? Ja, en sak som många brukar göra är att de lägger in egna värderingar och egna åsikter i texten. Och det får man absolut inte ha med i själva resultatdelen. Det ska komma sen i diskussionen. Så efter resultatet så ska man skriva någonting som heter diskussion. Och i diskussionen så ska du diskutera den information som du har hittat. Var det så att du kunde besvara alla de olika frågorna i din frågeställning? Var det någonting du hittade i själva texten som du tyckte var särskilt intressant och varför? Är det så att du själv har egna upplevelser eller saker som, vad ska man säga, du kan relatera till? För grejen är den att i diskussionen så ska du berätta allting du kan. Ju mer du kan skriva, desto bättre. Är det så att du hittar likheter och skillnader mellan olika saker, skriv det. För grejen är den att läraren ska ju försöka bedöma hur pass väl du kan analysera, resonera, reflektera, värdera och så vidare. Och ju bättre du kan det, desto högre betyg kan du få. Så diskussionen bör inte vara liten, utan den bör vara relativt stor faktiskt. Inte lika stor som faktadelen, men fortfarande rätt stor, så att läraren kan bedöma vilken nivå du ligger på. Okej? För det är det som läraren vill se, hur väl du kan analysera, argumentera, jämföra, resonera. Det är saker som läraren, oavsett om det är på grundskolan, gymnasiet, högskola eller universitet, letar efter. Sist så bör man också ha en så kallad sammanfattning och sen avsluta med källor och källkritik. Ibland så vill vissa att man lägger källkritiken lite högre upp, efter metoden. Men personligen så gillar jag att ha den längst ner. I alla fall, sammanfattning är att du ska försöka berätta vad din text har handlat om. En sorts kortfattad berättelse av vad du har skrivit om tidigare. Och vad du också har kommit fram till i din diskussion. Och ibland så vill läraren eller professorn ha en sån här sammanfattning, men det beror lite på hur stor uppsatsen är. Om uppsatsen är mindre än 2-3 sidor, då behövs oftast ingen sammanfattning. Men uppsatsen lång, vi säger 6, 8, 10 sidor, då bör en sammanfattning vara med. Men den bör vara max 10-20% av uppsatsens storlek. Så är det så att du har skrivit 10 sidor uppsats, då bör sammanfattningen vara på ungefär en sida. Är det så att du har skrivit 5 sidor, då bör det vara en halv sida. Är det så att du har skrivit 3 sidor, ja, en tredjedel sida, max. Så sammanfattningen bör inte vara särskilt stor. Bara så att man enkelt får en bild av vad det är du faktiskt har skrivit om. Sen så kommer källorna. Och källorna, det är då du berättar vart du har hämtat informationen ifrån. Är det så att du använder böcker? Var det så att du använder internet? Och ibland så vill också läraren att du ska skriva på ett särskilt sätt. Till exempel så här som jag har gjort. Litteratur. Sen författarens namn. Vilket år boken skrevs. Sen själva titeln på boken, och det är då kristendomens historia i det här fallet.
Sen vilket förlag, vilket bokförlag. Det kan då vara Bonniers förlag. Och sen vart någonstans det ligger, och det är då Stockholm. Så kan det se ut när man skriver, ja, en bok i källor. Men det kan också vara så att du använder internetsidor. Och då ska du länka själva internetsidan så att man lätt kan gå in på den och titta så att det faktiskt stämmer. Och sen ska du berätta vilket datum du var in på den här internetsidan och hämtade faktan. Just därför att sidan kan ju vara uppdaterad, och då kan det vara viktigt att veta vilket datum du var in och tittade. Sist men inte minst så har vi källkritik. Men källkritik är ganska svårt att förklara kortfattat. Så jag har en annan video som heter Källor och källkritik. Och är det så att du är intresserad av hur man skriver bra källkritik, gå in på den och titta. Några sista tips och råd som jag vill ge dig, det är att du bör försöka ha all text i uppsatsen med samma typsnitt. Förslagsvis då Times New Roman som är lätt att se. Men ibland så kan läraren låta dig välja, och det finns massvis med olika typer av text som man kan välja på. Massa förslag ser ni här på bilden. Ett annat tips är att alltid ha samma storlek på texten. Och du bör alltid ha samma storlek på alla större och mindre rubriker. Du bör alltid ha samma storlek på den text du skriver. Så själva storleken på texten bör ju alltid vara mindre än rubrikerna. Men rubrikerna bör alltid vara i samma storlek. Så små rubriker bör vara en viss storlek. Större rubriker bör vara i en annan storlek. Och absolut störst bör själva titeln på uppsatsen vara. Det vill säga huvudrubriken. Dels så blir det mycket snyggare, och dels så blir det lättare för läsaren att sen hitta vad den personen letar efter. Så här har ni ett exempel på en person som har skrivit med samma storlek. Och ni ser att det blir väldigt snyggt. När du sen är färdig skickar du in uppsatsen och ber läraren att titta på den. Sen är det lärarens jobb att bedöma vilket betyg du förtjänar och motivera det. Är du sen inte nöjd med betyget, be då läraren berätta vad det är du måste göra för att kunna få ett högre betyg. Vilka delar i uppsatsen är det som du behöver förbättra, och på vilket sätt kan du förbättra dem? Det är alltid lärarens jobb att hela tiden visa dig vad som krävs för att nå upp till ett högre betyg. Okej? Det sista jag kan säga är lycka till. Alltså att skriva en uppsats, det är inte lätt. Men det är någonting som förväntas och krävs både på gymnasiet, på högskola och på universitet. Och därför så är det viktigt att kunna. Men om ni gör det på det här sättet, det vill säga att ni skriver en inledning, syfte, metod, frågeställning, resultat, diskussion, sammanfattning, källor och källkritik, då kommer det förmodligen gå bra. Och är det så att det var någonting som ni tyckte var svårt, fråga då läraren. Är det någonting som ni misslyckas med, då kommer läraren att visa vad det är du har misslyckats med. För grejen är den att skriva en uppsats, det är liksom ingenting man gör så här, utan det är en process. En lång process där du hela tiden lär dig att bli bättre. Det kan vara så att du blir tvungen att skicka in uppsatsen till läraren flera gånger, och du kommer få tillbaks den flera gånger. Men se det inte som misslyckanden, utan se det som ett sätt för dig att hela tiden bli bättre. Till slut så kommer du vara en mästare på att kunna skriva uppsatser. Och det kommer sen hjälpa dig, oavsett om du ska gå ett gymnasieprogram eller om du ska sen komma in på högskola eller universitet. För ju mer du kan och ju bättre du kan skriva en uppsats, desto lättare kommer det vara för dig sen. Jag hoppas i alla fall att ni har lärt er lite mer i den här föreläsningen om hur det är att skriva en uppsats och vad man bör tänka på. Ha det gott så länge, hörni. Hej!